Det var förskräckligt vad det ser ut här i lägenhet. Har du haft inbrott? Nej, utbrott! Det var en mycket, mycket trött man som kommer in på frisersalongen och sätter sig ner. Och så faller han framåt. Så kommer frisören fram och så säger han: vill min herre bli rakad eller klippt? Jag ska be att få bli rakad. Ja, men då måste jag be att min herre lyfter på huvudet lite. Ja, då vill jag bli klippt. Ja, men... Och hur vill min herre ha det? Jag vill ha det som min bror. Hur har han det då? Jo, tack. Han har det så bra så. Vi har ett antal kriser vi människor som vi måste gå igenom. Det är alltså sjuårskrisen när man är gift till exempel, och så går man gå igenom sjuårskrisen heter det. Och sen så har man ju då den här 30-årskrisen och sen 40-årskrisen och ja, ni vet hur det är så där. Och det var en kille, han höll just på med sin 30-årskris. Det syntes lång väg. Han gick där, jag är så gammal och ämlig, så att han känner att han måste liksom få förlänga livet, så han går till en doktor för att få råd. Och han kommer in där till doktorn och han ställer frågan direkt så här: ja, snälla doktorn, hur ska jag bära mig åt för att få bli 100 år, säger han till doktorn. Ja, säger doktorn, det allra viktigaste är naturligtvis att ni slutar helt och hållet med alkohol. Ni slutar absolut med tobak i alla former, varken snus eller cigaretter eller cigarr eller pipa eller sånt. Ni ska inte äta så fet mat. Ni ska äta ordentligt med fiber och ni ska undvika i görligaste mån umgänge med fruntimmer. Kommer jag att bli 100 år då, säger han. Nej, men ni kommer att känna er som det. Jag tror att det är en hel del karlar här som är gifta. Och du vet hur det är, man kommer hem på natten så där lite sent. Hur tyst man försöker vara, man smyger med nyckeln i låset där och... Man tystar det hund när man kommer in och man hänger upp kläderna väldigt försiktigt på rockhängaren där och sen smyger man upp på trappan. Och det märkligaste av alltihop är egentligen hur man lyckas lägga sig horisontalt i luften bredvid sängen och glida in under täcket ljudlöst. Men det hjälper ju inte, va? Var har du varit någonstans, va? Alltid, va? Men jag träffade en kille som sa att jag har kommit på en grej, sa han. Man ska använda omvänd pedagogik. Ja, men hur då? Jo, så när jag kommer in, vet vad jag gör? Jag skramlar med nycklarna och sånt. Sen sparkar jag hund och så river jag ner rockhängaren. Sen klampar jag upp för trappan och river av med kläderna in i sovrummet. Sen ställer jag mig vid sänggaveln och så säger jag: nu lilla gumman! Och det slår inte fel, så varenda gång så svarar hon. Vi hade en gubbe hemma som var, han började bli gammal, han var kring 80 år, men han var som en passionerad jägare. Men det var ju att han såg ju så jädra illa och han hörde nästan ingenting. Och han hade garanterat Norrlands snabbaste avtryckarfinger. Det var han sköt liksom i förskott, kan man säga. Så de insåg ju de andra i jaktlaget, det var ju livsfarligt att han med. Men han var så intresserad som han tänkte, han måste följa. Så de satt han på ett kalhygge då, som var inhägnat. Det fanns liksom, det fanns ingen vilt eller det fanns ingen risk att han skulle våda skjuta någonting. Och där satt han längst upp på en sten och så berättade han hur han hade suttit där en gång och hade, han sa, jag ställt ifrån mig ryggsäcken, det var en sån där knallröd haglöfs som jag hade fått av en svåger som hade vunnit på bingo. Det var en sån sidovind, så han ställde han en bit. Och så ställde han 10 meter ifrån och så satt jag på och kisade där och drömde om stora älgen. Och tänk så tokig en människa kan bli. Plötsligt fick jag för mig att ryggsäcken var en 24-tagga. Så han sa, jag smög upp bössan. Sikte och sköt och jävla trättjuning ryggsäcken och termosen och smörgåspaketet och hela helvete. Men så han tänkte då en sån förbannad dur att inte jag har ryggsäcken på. Ja, det är väl inte någon av er som inte känner till den här serien Kronblom. Han har ju en svärmor som han har hatat nu i 30-40 år eller vad det är. Och det var mycket roligt det där förr i världen att skoja om svärmor och skriva elaka visor om svärmor. Här ska ni få en visa om svärmor.
Men i dagar svärmor en älskad person. En dag när det var både rimfrost och dimma, jag skulle lära min gamla svärmor att simma. Jag satte handen under hennes tredubbla haka, så drog jag bort den och hon kom aldrig tillbaka. Ja. Apropå det här med svärmödrar och älskade personer. Jag har en kompis som verkligen är mån om sin svärmor på alla sätt. Och han heter Sven förresten. Det var en fruktansvärd dag. Det regnade ute någonting så in i bänken. Alltså. Där sitter de hela familjen och tittar på tv och har det jättemys. Ni vet vad mys man kan ha när stormen ligger på och så här, brafs, så säger det på rutan. Så här, och liksom, vi inne. Och där satt de och så ringer det på dörren, va? Och Sven han reser sig naturligtvis upp och så går han bort där och öppnar dörren. Och där ute i hellregnet står hon ju och så säger, men lilla svärmor, inte ska du stå här ute i regnet, inte gå hem. Ja, vi hade hemma det kom en nybakt präst till församlingen. Han var liksom direkt från prästseminariet kom han och skulle hålla sin första predikan i sin första församling. Och folk var nyfikna på nyprästen, så alla gick ju dit. Det var smockfullt i kyrkan och så stod han där och skulle hålla en predikan över temat fiskarna och bröden. Och man var naturligtvis fruktansvärt nervös. Och sen han står det så säger han: och Jesus utspisade 5 man med 5000 bröd och 2 fiskar. Och samtidigt som han sa det så hörde han att det blev fel. Och de i församlingen hörde att det där var ju något nytt. Och så prästen tänkte så här, att det här måste jag ta om nästa högmässa så de inte tror att jag kommer med något nytt ekumeniskt grepp här. Så nästa söndag stod han där igen och så sa han: och Jesus utspisade 5000 man med 5 bröd och 2 fiskar. Hur kunde detta vara möjligt? Och då reste sig Kalle Larsson längst bak upp och skrek: här vart man kvar sedan förra helgen! Präster. Men det är ju så att från präster är ju steget inte långt till pingviner. Nej. Det var en karl som ute och gick, var på morgonsidan i Stockholm. Han ute och gick och så kom han till Norrmalmstorg. Och där får han se, på Norrmalmstorg står det en pingvin. Det är en pingvin. Han går fram mot den där och den står precis stilla. Så han tar den där pingvinen och tar upp och tittar på och stoppar under armen. Men snälla lilla vässiga, så ska du vara ute och gå så här. Du kan bli överkörd, förstår du? Ja visst. Hörru, nu går vi till Fabio polisen. De kan sånt här. Så går jag till polisstation och tittar. Titta vad jag hittar. En pingvin. En pingvin. Ja men du, jag kan inte komma hit med den. Den får du gå till Skansen med. Ja, just det. Bra idé, just det. Hej, hej. Och så knallar han ute på morgonsidan, försvinner iväg. Och framåt eftermiddag så är poliserna ute och kör på strandvägen där fram och tillbaka. Så får de se den här killen. Han kommer och går med pingviner under armen. Hörru du där borta, du. Den där pingvinen där, skulle inte du gå till Skansen med den, hörru du? Jo, visst. Vi har varit på Skansen. Han tyckte det var skitkul. Nu ska vi gå på bio. Vad du går illa, Evert. Är du brusad? Nej, jag är bara något alkoholhalt.